här i Spanien så går nu ryktet om den fruktade nordiska krigaren som man lite skämtsamt kallar för U-svängsmatadoren. Men efter många turer runt och liksom fram och tillbaka och upp och ner och sådär så är jag nu på rätt motorväg, på väg åt rätt håll. Vilket jag ser som en stor framgång och ett vinnande koncept. Motorväg är kanske inte den här bilens starka sida, så vi får se hur länge jag orkar köra på den här. Men jag ska i alla fall ta mig igenom bergen här framme på min resa söderut. Det visar sig att det hade varit mycket enklare om jag hade haft någon form av översiktskarta där jag kunde se att jag skulle sikta på Tarragona. Nu var det mer så att jag lät bli och sikta på Girona, vilket jag vet ligger norr om Barcelona. Så nu är jag på väg åt rätt håll. Jag har fixat en hållare så jag kan spela in video medan man kör så här. Det är ju fint. Och ja, får vi se var vi hamnar. Klockan är nu 10:10. Jag tänkte köra åtminstone 2 timmar innan det blir lunch. Vi får se var vi hamnar helt enkelt. Passerat vägtull nummer 2 och jag har hittills kört i 45 minuter. Första var ungefär 6 euro och andra var ungefär 4 euro. Så ungefär 100 spänn har jag betalt i vägtullar. Och jag har inte ens liksom kommit ut ur Barcelona, känns det som. Kan hända att jag får tänka om och kanske ta en lite mindre väg ner. Men då måste jag nog stanna någonstans och lista ut hur i hela friden jag ska ta mig fram. Spännande, spännande. Det är en väldigt fin väg är det då. Det är ingen trafik här. Det kan ju vara värt att liksom köra på den här dyra vägen för att slippa alla andra bilar. Kanske är det så att om man kör på den billiga vägen, gratisvägen, så är det massor av bilar överallt och farligt och jobbigt. Så det skulle kunna vara en schysst försäkring. Kör på de dyra vägarna så är de hela rena och ingen trafik. Ja, jag får fundera på det fram till nästa vägtull. Nu har jag passerat Tarragona, vilket är lite läskigt. Vet jag inte riktigt längre vart det är jag ska åka. Jag tror att jag ska åka mot Valencia eller möjligtvis Castelló eller vad du kan heta. Lite kul är dock att framför, jag vet inte om ni ser det på kameran här för det är lite disigt framöver, men här framme någonstans så ser man berg. Bara Sierra Nevada kanske? Nej, jag vet inte riktigt vad det är för berg faktiskt. Men berg är det och de ser ganska höga ut. Vilket oroar för den lilla Fiaten. Nej, ganska trevlig att köra. Men det här med backar är ju inte riktigt grejen för den här bilen kan jag säga. Jag ska ge mig upp i de där bergen så kan det bli lite jobbigt. Men de andra
andra sidan så kan det ju vara så att bergen inte går hela vägen ner till havet så att man kan liksom smita på utsidan. Vi får helt enkelt se hur det går. Spännande drama här. Välkommen till någonting, ja. Spännande drama här i Spanien. Första dagen på lilla turen. Se om vi ska klättra i berg. Ser vi definitivt berg. Höga berg och djupa dalar. Som sagt, det ska bli väldigt spännande att se hur den här lilla bilen fixar att köra i berg. Jag vet fortfarande inte om jag måste upp i dem eller om jag kommer köra runt dem. Men förr eller senare så kommer jag säkert att hamna i de här bergen. Jag skulle haft en bil med motor i alla fall. Okej, så här är läget just nu. Eftersom jag sov lite för länge i morse, vilket var väldigt skönt. Jag åt frukost lite för länge i morse, vilket var väldigt trevligt. Det var en bra frukost. Och sen så körde jag lite för mycket vilse i Barcelona, vilket... Det gjorde jag helt enkelt. Och så var jag inne och så hamnade jag den här laddaren till telefonen för bilen och hängde upp telefonen så här käckt så att jag kan filma och prata och så samtidigt och köra. Men i och med att jag gjorde det så är jag ungefär en timme senare än vad jag hade räknat med att jag skulle vara. Så istället för att äta lunch någonstans strax utanför Valencia så åt jag nu lunch ganska långt ifrån Valencia. Klockan är nu 12:20 ungefär och jag har 6,5 timme kvar till Granada. Så med vinden i seglen och sådär lite tur så skulle jag kunna vara i Granada klockan 8 kanske, förmodligen framåt 8:30. Och det, jag hade räknat med att vara där vid 7. Så det är lite, ganska mycket sent faktiskt. Ja. Jag kör ju inte heller så fort som jag får köra. Den här lilla bilen tycker liksom 120 är lite väl stressigt. Så därför så... Jag har stressat upp honom i 110 i alla fall. Det får jag nog hålla om jag ska komma fram ikväll. Och det är viktigt. Viktigt. Jag vill inte vara för sent till Granada därför att imorgon så ska jag vara tidigt upp ur säng för att komma in på Alhambra klockan 8:30 när de öppnar. Det är för att jag ska kunna titta på Granada i lugn och ro, eller på Alhambra i lugn och ro innan jag åker ner till Gibraltar där jag inte vill vara för sen. Och det tar ett par timmar det också. Så därför så är jag lite stressad, men det är lite mer stressigt nu än det var i början av dagen här när jag puttade på i 90 på 120 vägen. Nu får jag köra lite mer tempo. Inga småvägar får det bli, utan nu kör vi. Nästa anhalt i Valencia som ligger 15 mil bort ungefär. Sen vidare ner mot Alicante. Och sen inåt landet, Sierra Nevada, korsa Sierra Nevada och ut till Granada. Får vi se hur det går. Just nu så är det alltså tempo och inte så mycket prat och snack. Sluta störa mig. Imorgon
för komma ihåg och leta fram sladden så jag kan koppla in musiken till bilen så jag slipper att vissla hela Spanien runt faktiskt. Det blir ju lite tjatigt i längden. Men bästa av världar, halv 9. Så
som sagt var rätt mycket senare än jag tänkt mig, men sånt i livet. Jag kör nu på en betalväg igen. Mycket riktigt så är det ju fantastiskt mycket mindre bilar, färre bilar menar jag, på betalvägen. Förbi Valencia så var det inte betalväg. Där var det vansinnigt mycket bilar helt plötsligt och dessutom massor av lastbilar som ville köra om varandra. Och det var jobbigt. Så nu kör jag på betalväg igen. Hittills har betalvägarna kostat mig 40 euro idag. Det är väl kanske lite mer än vad jag hade räknat med kan jag säga. Men ja, sådana smällar man får ta. Kallar det för en försäkring. Expresstillägg eller så. Så att jag kommer fram snabbare och säkrare med på betalvägarna helt enkelt, så betalar jag för mig. Just nu så åker vi mot Alicante. Därefter ska vi till Murcia. Till Murcia så är det ungefär 16 mil, så det är väl kvart 20 minuter. Räknar med att vara där före klockan 18. Och efter Murcia då så blir det intressant ur ett rent navigationstekniskt perspektiv. Då ska jag upp i bergen och köra. Det går lite mindre vägar. Och sen blir det naturligtvis jättenavigationstekniskt intressant när jag ska in i själva Granada framåt Källingen där. Vi får se hur det blir, men så ser det ut just nu i alla fall. Det blir ett litet stopp till innan jag ger mig i kast med bergen. Så strax efter Murcia så fanns det något ställe som hette Toca någonting. Där kommer jag stanna också. Annars så går det bra. Ny bensin i Luigi och han är piggare än någonsin. Vägen är lite sämre här nere i södra delen av Spanien. Så att vi har passerat mitten nu. Vilket innebär att här är asfalten vit. Inte riktigt om det är av tekniska skäl. Det kanske är bättre för klimatet att man har vita vägbanor. Men den är inte så jämn och fin som den var uppe i Katalonien i alla fall. Men inga bilar. Då går det bra att köra även om det är lite ojämnt. Jag har ju kört bil på Island. Där fanns ingen asfalt alls. Så vem klagar egentligen? Ja, nej, men det var det. Då kör vi vidare och så ser vi var hamnar. Jo, just det. Jag fick lite spader på min visselpipa här förut. Så jag i pausen så grävde jag fram rätt sladd till telefonen. Så nu kan jag spela musik. Och det visar sig att Luigi faktiskt har ganska hyfsade högtalare. Det är så lite mycket vägljud just nu för att kunna av den fantastiska musiken. Men ändå rätt bra tryck idag, så skönt. Då blir det lite mindre ensamt eller tyst i alla fall i bilen de närmaste 4 timmarna. Så får vi se när vi hörs av nästa gång. Spanien om man betalar för sig. Det är inte en bil någonstans. Jag undrar så vad den här motorvägen kostar egentligen. Det är verkligen tomt. Det finns inte en jävel någonstans. På något håll. Ja. Det är ganska lättkört. Jag känner att jag håller bra fart just nu. Gott hopp om att jag kommer vara i Murcia innan klockan 18. Då är jag liksom nästan on track igen. Bara vägen håller sig så här fin och ren så ska det gå bra. Sådär, då har vi passerat Murcia. Det vet ju jag. Och vi har nu siktet inställt på Granada. Det är 27 mil kvar och klockan är 5 i 6.
6. Jag har inte riktigt koll på när jag kan tänkas komma fram. Det är ju 120 väg. Så det är åtminstone 2 timmar. Så ja, det är väl där framåt, framåt 8:30 som jag tror. Det kommer bli något mer stopp innan jag kommer fram, tror jag. Min annan föreslår på fröken Google så att de kan tala om för mig när jag, eller hur jag ska köra för att komma till hotellet. Det är alltid så här, jag behöver inte Google liksom en sån här GPS nu när jag kör här, utan det är ju sen när jag kommer fram som det är intressant. Tyvärr så är ju också de här schyssta betalvägarna slut, så nu är det gratisvägarna i en massa andra bilar. Det var riktigt svettigt ett tag där utanför Mursi. Den här vägen verkar inte vara så poppis, och det ska nog bra. Så nu är det ganska nära, känns det som. Det är 27 mil, det är ju ingenting. Ah, see you on the other side. Väldigt bra vår
björkpollens här senare faktiskt. Jag har inte sett en enda björk sedan jag kom till Spanien. Jag är väldigt nöjd med det. Men nu ska vi se om vi kan hitta någonstans att pausa så jag får räta ut mina ben, för det kan behövas. Och sen kör vi en sista ryck upp mot Granada. Vad mörkt det är. Men det beror ju på att jag är framme i Granada. Och det är, klockan är typ 10:10. Det är lite sent. Jag ska försöka vara på Alhambra klockan 8:30 imorgon. Det är 20 minuter att gå från hotellet. Så det ska nog gå bra. Jag får gå upp vid 7:30 kanske. Det finns ingen frukost här. Så jag kan lika gärna gå ut och gå. Se om jag hittar något på vägen. Jag tänkte visa rummet. Det är ett fascinerande rum. Det är rött som ni ser. Och så är det vitt. Och så är den längsta liksom, delen av rummet är väggen. För det är högre än vad det är liksom, någon annan grej. Så det är det minsta rum jag har sett på bra länge. Och då har jag ändå varit i Tokyo och i Japan. Så här är draperi. Så vrider jag mig. Och så kan man se, här är sängen. Den är kanske 2 meter. Så. Där är ytterdörren, bakom är där. Och så har vi toaletten och duschen. And that's it. Ingenting finns det här. Förutom, ja. Och när jag står här i mitten av rummet så är det nästan fullt. Men nu ska jag försöka klippa ihop en video. Får vi se om det går. Och om du ser det här så har det ju gått. Och sen ska jag gå och sova. Ja, semester. Godnatt på er.